Som förband till Månscenen har vi några av våra klass som ska framföra stycken som heter Mjölk är mitt och mjölk. Thank you.
kammarorkester i ledning av Jan Lindsberg. Och vi som går andra året på Hedvaktsskolans estetiska program hälsar er hjärtligt välkomna hit till vår musikteater Månstenen. Det är vi elever som har skrivit manus och all musik som framför. Men också förvarna om att stroboskop kommer att förekomma. För länge sedan blev det Elrikspels ondska världen. Och all den kärlek och vänskap människorna hade samlades i Månstenen. Den kom att innehålla en enorm kraft. Och är det enda ting som kan göra Elrikspels ondska. För att ta sig till Månstenen och som finns i långt bort från berget. I skuggporten. Där bevakas stenen ständigt av universums starkaste krafter. Himmelen och helvetet. Världen ser mörk ut. Det må till raden Elrik av Melleborn har tagit över makten i världen. Han låter människor förteras, alver hängs och färgar styckas. Världen är maktlös mot Elrik och hans fruktansvärda tjänare som utgörs av hemska varelser som demoner, gastar och människor som genom svart magi själ som lever men ändå inte. Träd och fåglar blir mer och mer sällsynta och världen plats på kampen med helvete. Ni har hört allt mina vänner. Ni kan bara inte låta det ske. Förstår ni? Ni kan bara inte. Ni måste försöka att hitta det enda ting som kan göra ändring. Annars är världen förlorad. Det måste bli ett järvalla på den årliga marknaden. Där kommer att träffa en alv och komma att visa er till bergen och långt däröver. Svarta dalen. Svarta dalens vildaste och ondskefullaste plats. Shamana Triolo. Där mina vänner, där finner ni himlen. Thank you.
fruktansvärt rum. Nej men, så konstigt. Ja, det hade faktiskt jag också. Ja, jag drömde om en trollkarl. Han hade en vit rock på sig. Han berättade om all ondskan i världen. Och han talade om en man som styrde Henrik. Hur kunde du veta det? Jag drömde också om en stor vit trollkarl. Vi kunde ha drömt samma. Kan vi inte ha drömt samma dröm? Även oskyldiga familjen drabbas av Edriks ondska. Karp och Gilsens syster ligger för döden och familjen samlas. Thank you.
inte vet jag. Men de såg i alla fall inte trevliga ut med sina svärd. Men det var ju Elriks tjänare. Va? Berättade inte trollkarlen om för er? Vem är du? Känner du inte igen mig? Det var jag som tog er från marknaden. Det måste vara någon som trollkarlen berättade. All. Menar du att det var Elriks vakter som kom? Var det oss de letade efter? Det är sant. Vi har inte mycket tid på oss nu. Det är bäst att vi ger oss av så vi hinner finna en lägerplats innan det blir mörkt. Pojkarna och armen fortsätter sin vandring och mörkret sveper sin slöja över landskapet. Inside.
Nilsa. Imorgon. Vilket morgon sen. Jag hatar när det är ovävda morgonen. Har du några tecken? Då har jag mitt trädet igår. Thank you.
Thank you.
igen. Hör på dem! Många gissar. Vad tycker du om samhället? Är det inte vackert? Snart är makten över hela världen. Och varenda levande själ styr som mig. Kul! Snart är det dig och min kärlek. Ber honom! Skåda världen nu noga, Gilsen. För det sista gången du kommer se med dina egna ögon. Aldrig! Min bror kommer att återvända. Din bror? Han har försvunnit. Jag kanske kommer ihåg. Men det är nog säkert vad det här är. För 2500 år sedan var en man vid namn Jarab Haugstam. Han var en upptäcktsresare. Under ett äventyr fann han ett berg, Mancharevil, ondskans vin, och Lashmarevil, ondskans bägare. Men klunker vinet förvandlades Jaris hjärta till evigt liv. Det var 88 år, avledan, eller rättare sagt, hans själ dog ut. Hans kropp levde under många år, frågor och smärtor, men efter ett tag försvann den. Därmed döpte hans bälte Elric. Välkommen till helvetet! Kom, Gisen, förena dig med mig. Här med döp jag och dig till Lashmar. Gilsen, äntligen! Hör du med? Vad har du gjort med? Vakna! Vakna då! Du har inte mycket tid på oss. Världen är snart under. Du måste vakna! Det är min vän. Du menar väl att världen är snart räddad? Så du överlever. Inte illa, inte illa. Jag är djupt imponerad. Och jag har sett de målscenen där. Vad har du gjort med Gilsen? Gilsen? Din bror. Din bror är borta för alltid. Han insåg det enda rätta. Han insåg att ondskans sida är övermäktig. Att världen var förlorad! Att du var förlorad! Ge dig! Kom, Gilsen, måste du ifrån. Han är en idiot. Han är för dig. Inse sanningen, Garper. Du kom för sent. Lashmar, förgör honom! Vakna, Gilsen!